2. Kör! Dommer iväg, hejdlös galopp 2, Lady Hall, till ledningen nummer 1, Happy Go Lucky. Där bakom nummer 8, Praetor, som dock galopperar. Galopp även för 5, Idios Make It BS. Upp där som andra, nummer 4, Tweet Me B, har på utsidan 6, Chef Madrick. Där finns också i ett andra spår 9, Jack Håleryd, och galopperar ledande 1, Happy Go Lucky. Då leder helt plötsligt nummer 4, Tweet Me B. Får på utsidan 6, Chef Madrick. Där bakom finns nummer 3, Chevelle. Andra paret utvändigt 9, Jack Håleryd. Där bakom återkommande nummer 8, Praetor. Lucka till nummer 12, Ridiculous. 500 meter har vi öppnat på 22,4. Där bakom finns också nummer 5, Idios Make It BS. Fram i spåren återkommande nummer 1, Happy Go Lucky. Där finns också 11, De La Soute, som nu är ute i tredje spår. Galopp i kön 2, Lady Hall. Där finns också nummer 11, eller nummer 10, Live Joy HC. Där framme leder 4, Tweet Me B. 6, Chief Madrick är på utsidan. Jack Håleryd i andra paret utvändigt. Kommer upp till passering 1000 meter i detta. Nu har vi avverkat varvet på 1.20,9. Fram då i spåren kommer nummer 11, The Last Suit, som nu blir press av nummer, har vi 3 hästar i bredd in i näst sista svängen. Tweet Me B, Chef Madrick. Vi har där ute i spåren 11, The Last Suit, i rygg på ledaren 3, Chevelle. Där är tassare nummer 9, Jack Håleryd, med behagligt i ett andra paret utvändigt. Där finns också Praetor, galopp i kön 12, Ridiculous. Vi har också på väg fram i tredje spår nummer 1, Happy Go Lucky. Samtidigt som nummer 6, Chef Madrick, pressar på ledande 4, Tweet Me B. Med där bakom på lätta fötter 9, Jack Håleryd. Fram där mellan hästar också 8, Praetor i fjärde spår. Diskvalificerades nummer 12, Ridiculous, med Mikael Melander. Fram långt nere i ett vita spår, Happy Go Lucky, invändigt 10, Love Joy HC. Men det är långt fram till ledaren som är 4, Tweet Me B. Där bakom följer 6, Chef Madrick, 9, Jack Håleryd, som nu vrids ut i ett tredje spår. När nu upploppet nalkas, leder gör 4, Tweet Me B. Chef Madrick i spåren, 9, Jack Håleryd, Tweet Me B. Chef Madrick galopperar. Vi har här kort för mål 4, Tweet Me B, 9, Jack Håleryd. 9, Jack Håleryd går undan, vinner enkelt före 4 och 10. Resultat lopp 5, första V5. Här var 9, Jack Håleryd, Brage Hansen, på tiden 17:07. Mats Linder, tränare Mats Linder, så Sollefteå, äger hästen som är uppförd av Håleryd AB, Örkel Ljunga, Jack Håleryd. 2 var nummer 4, Tweet Me B, och 3 var nummer 10, Live Joy HC.
9, 4, 10. V5 1 och till Jack Åleryd, Mats Linde och Brage Hansen. Du brukar köra den här. Går det åt rätt håll? Ja, verkligen. Jag har mycket strul med den här hästen, men nu är han på rätt väg. Hur kändes det i sista sväng? Det var en bit fram till ledaren. Han är ju lite trög, va? Men jag vet att han är stark. Och det är svårt att veta hur mycket de framför har. Men... om man tittar på sättet han rör sig, finns det mer fart i han? Ja, det gör det. Han går väldigt tungt balanserad och mycket rull och passgång igen. Så att vad man kan lätta så blir det bra. Kan du svänga lite? Ska jag ta en fråga lite snabbt bara? Miljoner, hur är statusen där? Ja, vi var väl inte riktigt nöjd med henne i Boden och det är någonting som stör henne, så vi ska försöka klura ut på det. Grattis till det här. Tack.